Jag stod en gång i en sal i Moderna Museet och skulle inför en stor grupp människor och skulle börja tala om en jätteinstallation av Ulrik Samuelsson. När plötsligt Ulrik kom in i salen. Ulrik fattade blixtsnabbt situationen, satte upp papper och penna. Och så skrev han någonting på det där pappret och så gick han förbi mig och så stoppade den där lappen i fickan på mig. Och när jag tittade på den så stod det: Björn, inte ett ord om döden. Det är en alldeles speciell känsla att tala om ett konstnärskap när man har konstnären bredvid sig. Det är alltid en stor upplevelse att upptäcka det som går på tvärs. Det som inte uppfyller våra konventionella förväntningar utan tvingar oss, ett negativt ord men en lustfylld process, att tänka om och att tänka nytt. En sådan upplevelse var när jag för första gången såg bilder av Sten Eklund. Jag läste konsthistoria i Lund och högst upp i den gamla universitetsbyggnaden finns en vacker överljussal där vi studenter kunde göra utställningar. Runt om oss i konstlivet dröjde kvar en dominans av en expressiv gestik från informalismens glansdagar och lika expressiv realism som börjat få politiskt och agitatoriskt innehåll. Utmattade former och revolutionärt svärmeri i reaktionära språkdräkter. Tillsammans med vännen Douglas Böök ville vi undersöka vad våra generationskamrater höll på med som bildmakare. Och i Stockholm anlitade vi Peter Cornell och Staffan Kullberg som spejare. Så kom vi att den 10 februari 1968 hålla vernissage på en utställning som vi gett namnet Cool med undertexten: Varför ser ni unga cool när ni menar hot? Därför att ni vuxna har slitit ut ordet hot innan vi kom till. Och när Stens barn såg den där katalogen så sa de att istället för cool borde ni idag heta fett. I utställningen visade vi målningar för till från KG Nilsson, Ulla Wiggen och så Sten Eklund. Bilder helt befriade från gestik och med omsorgsfullt utpenslade ytor utan minsta spår efter handens arbete. I en underbar text om Barbro Stlin i Konstrevy 1966 betitlad Det extatiska huset hade Öyvind Fahlström rest frågan om det inte ligger en långt större intensitet och närvaro i den metodiska omsorgen och den stränga disciplinen än i den snabba gesten. En läsart där Staffan Kullberg också underströk ansvarstagandet, den etiska dimensionen. Som vanligt med denna typ av utställningar tenderade kanske ytliga likheter att skymma intressantare, underliggande skillnader. I efterskott och i alla fall min dåtida känsla av att något av det vackraste och mest poetiskt komplexa på den svenska konstscenen görs av Sten Eklund växt till insikt. En övertygelse som förstärks av allt han senare gjort. Riktigt bra konst är den som reser frågor och som inte kommer med enkla svar. Och dessa bilder, till synes outkomliga bakom sin blanka yta, där vi själva ser oss röra oss, kan man inte uttömma, kan man inte bli färdig med. När blicken vandrar i bilderna kan vi, i det till synes rätvinkliga, upptäcka subtila, nästan osynliga symmetrier som fyller konstruktionen med en vibrerande energi som skapar värme och berör. Ett tilltal som likt Duchamps och Fahlströms för vidare triggat av tanken, inte av en Pavlovsk reflex. Gåtfulla som hos Duchamp på Fahlström känner vi oss också i dessa verk närvaron av ett knivskarpt intellekt och lockas ut på irrande och vidsträckta vandringar i tanken. Maskinerna hos Sten Eklund är ju inte absurda som hos Picabia. Det kortsluter inte vår egen maskin utan ruvar på starka energier
färdiga att gå igång, bara vi hittar rätt knapp att trycka på. Eller det kanske är så att de är igång. Kanske dessa färger rör sig i svindlande fart och att det bara är de enorma avstånden som ska överbryggas som skapar denna känsla av stillastående och tidlöshet. Hos Sten Eklund tycks finnas en svärta, en pessimism som man delar med Duchamp, och den gäller språket, möjligheten att på ett djupare plan nå fram till en annan människa, att omfattas, att bli förstådd. Fångar i våra språkliga konventioner trevar vi oss fram och stöter hela tiden mot en gräns, vare sig vi talar eller vi lyssnar. Som i det stora glaset, där ungkarlarna skjuter sina skott mot jungfrun, men hela tiden hindras av hennes kläder. Och jungfrun andas in lustgasen, men också hon hindras av sina kläder och sina givna konventioner. Också Sten Eklund leder frågeställningarna långt utöver samtiden, också mot evolution och biologisk determinering. Och som hos Duchamp ställs vi inför erotiken som benådad ögonblick. Hur skulle man annars tolka Sten Eklunds underbara och djupt humoristiska parafras på det stora glaset, där ett köttfärgat rör gör uppror och klamrar in de båda sidorna i ett möte bortom språket? I ödmjuk insikt om detta tillkortakommande vill jag nu tacka för ett tålamod och hoppas att jag inte lagt hinder på vägen utan lockat det fortsatta samtal, och föreslår en varm applåd för konstnärerna.